hej då Spirito Santo och Lugan Will. Nu kör vi västerut. Mulet väder idag. Men lite lätta vindar. Vrider lite emot här i den här kanalen mellan de två öarna. Men långt där framme så ser vi havet och himlen som möts i horisonten. Och vi ska falla av en typ 50 grader och gå mot Cairns i Australien. Vi beräknar att resan tar 8-10 dagar. Och vi har laddat till tänderna med olika goda matlådor. Det är lite uppgrundande här, så det är lite strömt och stora vågor kan man ju säga. Mm. Hur fort går det då? Det går 10 knop över grund. Och 6 knop genom vattnet. Mm. Bra strömt. Mm. Vad är vi inne på? Dygn 3 eller? Ja, det var ganska exakt. Vi har klarat av 3 dygn. Ja, alldeles, ja. 3 dygn, ja. Hur går det då tycker du? På det stora hela går det rätt så bra. Vi oroade oss för att det skulle vara lite väl hårda vindar i början, men det var inte så farligt. Nej, det var ju väldigt fascinerande. Det gick ju att vara nere i båten och ligga och sova. Det var ju som att ligga på hotell. Ja. Alldeles tyst och bara fräste fram. Vi körde bara revad igen, va? Det är inte stor ändå. Nej. Sen var det lite idag, dygn 3 här då, som det var lite lättare in där på någon lunch. Det bara slog i seglen. Ja. Svårt att få någon ordning på det. Men nu var det fint igen. Nu är vi uppe i nästan 10 seglen. Ja. Mm, bra, bra, bra. När är vi framme då tror vi? Jag vet inte riktigt. En kvart, 14 dagar? Nej, ja, 14 dagar. 6 dagar. Ja. Var det kul? Ja. Ja. Du lever din dröm. Ja. Ja. Härligt. Du också. Ja, det är tusan. Mm. Ett dygn kvar. Ja, ett dygn med regn verkar det som. Ja. Det är rätt dålig prognos. Ja. Då är vi på plats i Cairns Marlin Marina. Vi har fortfarande gula flaggan. För vi har inte träffat biosecurity än. Och ja, det har varit tuffa 24 sista timmar tycker jag ändå. Men det är jätteskönt att vara här. Men vi har i alla fall bestämt att vi ska inte ligga i marinan. Det är en sån här lite exklusivare sak. Som vi tycker att man kan göra roligare saker för de pengarna. Än att ligga här och vara fastknuten vid en brygga. Så vi ska ut på andra sidan och ankra längst med
kanten. Och sen kan man betala en liten avgift för att få använda marinans tillgångar. Dusch och sånt där. Lämnar vi ankringen här, ska vi åka in och spana in stan. Konstig sån här kant med, har väl med tidvattnet att göra, och floden. Strålande sol, säkert en 26, 27, 28 grader varmt. Men här är inte ett ställe man badar på, eftersom det sägs finnas krokodiler inne i floden där. Man ser ju hur konstigt och kors och tvärs alla båtar ligger här. På grund av tidvattnets strömmarna. Ja, då är det Cairns Marlin Marina. Och vi ska leta upp Jollebryggan. För den ska bara vara rakt fram här. Det ser jättefint ut. Titta va. Fint här. Det är någon sån här skaldjursrestaurang. Prawn Star. Vi ser vad de har på menyn. Happy hour all day. $8 för öl, vin och cider. Och lokal seafood. Titta vad fint. Här kan vi se vad man kan få. Tigoräke $45. Crayfish $90 kilot. Smarrigt. Ja, en smula tidvattens påverkat kan man ju säga här. Ja, men du, är det inte lite skönt att beträda mark, fast mark igen? Ja, lite skönt. Ja. Vi går och tittar om vi hittar någon restaurang kanske och lite sådär, käka lite lunch. Just det. Ja. Vad händer här? Jag tror det är Spindelmannen och prinsessan här som ska utåka helikopter kanske. Eftersom det inte finns någonstans att bada här direkt i havet av flera anledningar så finns det ett jättestort parkområde visar det sig. Palmer, check på det. Vit sandstrand. Och så ett härligt poolområde. Väldigt mycket fina såna parker och blomsterarrangemang och mycket skulpturer. Tycker det ser väldigt charmigt ut hittills. Ja, men i alla fall, Cairns, så läste jag att det bor ungefär 122 000 invånare. Och att den största inkomstkällan är sockerrörsproduktion och turism. Speaking of restaurang. Vi kanske kan hitta något roligare. Ja, det kan vi. Nu ska vi se om vi ska gå åt höger eller om vi ska gå åt vänster. Vi ska häråt va? Ja, det tror vi se om vi hittar några. Mm, det här ser väl bra ut. Vi delar på en pizza kanske? Ja, det kan. Men du, vad ska vi göra nu när vi är här i Cairns då? Förutom att gå runt och titta på stan. Vi har en liten fixarlista som vi bara ger oss på. Ja, vi ska skicka seglen till segelmakaren. Ja, det har vi ju pratat om förut, att den behöver korrigeras kan man säga. Ja, de behöver sätta dit en grej som inte varit ditsad från början. Ja, jag tror vi har pratat om det ja, tidigare. Det tror jag. Och sen har vi ett läkarbesök som ska klaras av. Ja, ljumskbråck antagligen. Det är himla dumt att du skulle få det. Ja, onödigt. Ja.
Jag lider inte så mycket av det, men det är lika bra att få det undersökt. Och... ja, så vi vet vad som gäller för framtiden. Ja, precis. Mm. Precis. Och sen är det vanliga egentligen för att ta sig vidare till Indonesien. Ja, ja, så man behöver fylla på med reservdelar, mat. Ja, sjökort. Sjökort har vi i och för sig till Indonesien, men vi har inte för Indisk oceanen. Nej, så vi precis. Behöver skaffa det i alla fall. Ja. Och sen behöver vi ju lite, alltså stort och smått. Eftersom vi gjorde om planerna så är vi inte riktigt förberedda att gå till Indonesien. Vi behöver gästflagga och en seglingsguide dit och lite sånt där. Så. Alltså ska vi ta en titt på generatorn till motorn. Ja. Det verkar ju som att den ger lite dåligt med ström. Där. Mm. Så då ska vi väl försöka hitta något som kan hjälpa oss med. Ja. Radarn har vi också. Just det. Den slutar ju fungera när vi... ja, vi... hade ju den framförallt när vi skulle gå igenom regn och vädret. Ja, sista dygnet där. Var så då sen gav den bara upp. Ja, den funkar ju ett tag, några timmar, men sen gav den upp. Ja. Du får titta om den har glapp kontakt eller om det är fel på själva radarn. Ja. Och sen hoppas jag lite turistande också. Ja. Titta vad som kommer här då. Thank you. Ja, nej, men då avslutar vi det här och säger skål istället. Ja, hej. Inte ha radarn i huvudet eller? Du, för att vara höjdrädd så var du riktigt duktig där uppe. Ja. Här är hela den där som snurrar alltså. Då har vi kommit till staden Kuranda med det här spännande tåget. Ska vi utforska omgivningarna lite grann. Det har varit en flodtur också på Byron River. Vad sa du? Det är kul att få åka lite båt. Så. Ja, det blir wildlife hoppas vi på. Ja. Är det fri passagerare här? Ja, små färskvattenskrokodiler, sötvattenskrokodiler, fullvuxna. En meter kanske. De behöver man inte vara rädda för, har guiden sagt. Då ska vi kolla lite närmare på fjärilar här i fjärilshuset i Kuranda. Ja, jag såg en del. Ja, men du, nu har det varit solnedgång. Ja, sundown nu. Ja. Men operationen då? Vi har inte pratat så mycket mer om den, men hur tycker du att det har gått med allting då? Ja, men det har gått jättebra. Mycket bättre än vad jag förväntade mig i alla fall. Ja. Nej, men jag mår väl ganska bra. Ja. Det har gått jättebra. Alltså, du får inte lyfta Nej. Så tungt. Så att, det är tur att du har en stark fru. Max 5 kilo. Ja. Men du, sen har vi varit på sån här utflykt också och tåg och tittat på fjärilar och så. Det var väl ganska trevligt. Det var jättetrevligt. Ja. Det var fint, tror jag. Ja, det var jättefint. Och hur gick det med radarn? Det gick ju dåligt, såklart. Ja. Den har ju använt pyttelite. Vi har ju använt den så få gånger. Ja. Och sen körde vi den när vi åkte in här i till Cairns när det regnade och var så dåligt väder. Ja. Då gick det några timmar och sen stannade den. Och sen gick vi upp till någon sån här elektronikfirma som var rätt kunnig på det där. Och då fanns det tre alternativ. Det var motorn som var trasig, det var remmen som var trasig eller också så var det kretskortet som var trasigt. Och då var det kretskortet som var trasigt och det lönar sig inte ens att byta. Nej. Så... ja. Ja, det är surt. Ja. Och eftersom du inte får bära så tungt så har jag hållit på här som en liten iller fram och tillbaka till affären. Så nu har vi bunkrat. Ja, så båten nästan sjunker. Ja, alltså jag tror aldrig någonsin att vi har fyllt båten med så mycket matvaror. Nej, det har vi inte. Inte ens inför Stilla havet. Nej, det här är rekord. Det är rekord. Ja, men det känns bra för att på måndag drar vi. Ja,
eftersom allting har gått så bra med operationen också. Ja, ja precis. Mm. Så nu fortsätter vi norrut efter Australiens kust här innanför barriärrevet.